jävla jobbigt att vara på klimatförhandlingar. Nu har jag ätit mig jättemätt så jag kan knappt röra mig. Dessutom är det varmt. Det är svettigt. Vi har haft en fantastiskt underhållande dag här. Det har varit drama för fulla muggar. Så mycket drama att vi struntar i sammanfattningen och har failfest istället. Och dagens värsta fail, nummer ett alltså av supermiljöfail idag, ger vi till EU. EU har idag sagt att de vill att nästa åtagandeperiod i Kyoto-protokollet ska vara 8 år. Det här kan man ju tycka låter bra, men nästa åtagandeperiod i Kyoto ser ut att bli sanslöst dålig. Och att i så fall förbinda sig på det här i inte 4-5 år utan alltså 8 år skulle få katastrofala konsekvenser på klimatet. De argumenterar för det här för att business måste veta vad som gäller framöver. Vi måste veta vad som gäller med klimatet. Kan vi räkna med EU eller kan vi inte räkna med EU? Ja, nu är ni nyfikna va? Vad blir dagens fail nummer 2? Ja, spännande. Igår så skrattade jag så jävla hårt åt norrmännen. De soporna fick dagens fossil of the day. Ja, det var roligt. Och det fick de därför att de gick med på en teknik, eller de promotade en teknik som kallas för carbon capture and storage, som handlar om att man ska försöka fånga in koldioxiden och gräva ner den i marken, typ som man gör med uranet, och hoppas att den liksom ligger kvar där eller inte flyter upp igen eller förgiftar grundvattnet eller någonting. Och det fick de då pris för som dagens fossil för. Och det tyckte jag var så jävla roligt. Men tji fick jag, för idag fick vi veta att Sverige stöttar samma linje. Så Sverige får dagens fail nummer 2 för att de är precis lika dåliga som norrmännen. Kan vi inte göra någonting rätt? Vad är grejen liksom? Tjena mors! Idag ska vi gå igenom någonting som faktiskt rör Sverige. Och det är det så kallade LULUCF, som handlar om hur mycket skog man får avverka. Skog binder ju koldioxid, så det brukar användas som en koldioxidsänka. Det vill säga att man binder koldioxid där och sen så får man släppa ut på andra håll. Det här är problematiskt. Jag ska förklara varför. Det går ut på att varje land får bestämma sin egen business as usual-linje på hur mycket man binder i sin skog. Vad snyggt det blev. Om man lyckas släppa ut mindre eller binda mer koldioxid än sin business as usual, om man lyckas hamna här till exempel, då kan man tillgodogöra sig själv utsläppsrätter i andra sektorer. Så till exempel, vi binder mer koldioxid i våra skogar, så släpper vi ut mer i våra fabriker, till exempel. Problemet med det här är att varje land kan fuska och lägga sin business as usual-linje här uppe. Och på så sätt kunna tillgodogöra sig alla de här utsläppsrätterna. Och på så sätt gömma sina utsläpp. Det här är ett problem. Och framförallt så har Sverige varit dåliga på den här frågan och bland annat fått fossil of the day för det här tidigare. Vi tror inte att det är sant, men idag så kommer vi göra det för första gången, dela ut 2 dagens supermiljöfail till samma land, och den tredje nomineringen går till Sverige igen. Helt enkelt för att Sverige helt godkänner att business as usual-nivåerna i LULUCF kan sättas helt godtyckliga, men vi tycker ändå att det är bra med LULUCF av någon anledning.
Vissa event är lite mer spännande än andra. Nu ska vi på ett om Gigatron Gap. Det rapporterar vi om imorgon. Se oss då. Saber.